Nu kommer vi då att koppla en datorfläkt som kräver 12 volt spänning, så att här kan vi sätta in 12 volt spänning. Här kommer datorfläkten, det vill säga en elmotor som är kopplad då till kollektorn. Emittern är kopplad till jord och basingången och dess basmotstånd så är kopplad då till någon av de här portarna eller pinnarna på microbit. Så microbit kan få ge en signal till basen på det sättet göra den transistorn är ledande och på det sättet så får man då den här motorn att gå igång. Här har jag en transistor BC337. Den här tar lite större strömstyrka eftersom den här fläkten kräver ungefär 150 milliampere ström. Och data på de här transistorerna kan man få då från nätet. Man bara googlar på BC337 eller BC547. Okej, nu ska vi då använda det här NTC-motståndet som är temperaturkänsligt för att styra den här datorfläkten. Vi kopplar alltså NTC-motståndets ena ända till 3 volt och andra ändan till ett 10 kilo ohms motstånd som är kopplat till jord. Och sen mittpunkten här kopplar vi till pin P1 på microbit. Sen har vi då den här fläktkretsen. Den här datorfläkten så kräver 12 volt spänning. Så det tar vi då från en spänningskälla som ger 12 volt. M motsvarar då den här fläktens elmotor som är kopplad till kollektorn. Sen har vi ett basmotstånd på 1 kilo ohm. Det är inte så viktigt vilken resistans. Det kan variera ganska mycket. Och det kopplar vi då till P2, pin P2. Och sen emittern kopplas till jord. Och det som är viktigt är att om man har olika kretsar som matas med olika spänningar, så då är det viktigt att vi har gemensam jordpunkt på alla kretsar.